God morgon i decemberrusket. Här är jag på promenad. Och jag tänkte prata om... Ursäkta, där på min näsa. Jag tänkte prata om hur svårt det är att göra det. Ta en promenad varje dag. För jag var så här, hur svårt kan det vara? Nu tar vi en promenad varje dag och så går vi. Men sen är man trött liksom. Och så tänker man så här, men om jag inte tar en promenad, då kommer jag till jobbet snabbare. Och då kan jag gå hem fortare. Och då kommer jag ha mer energi. Och vi vet nog alla att det inte fungerar så. Men även fast man vet det så bara lurar man sig. Ska jag gå där eller här? Ja, jag går väl här. Och bara... tar inte den där promenaden. Alltså det bästa rådet jag har fått hittills är av min pojkväns syster som sa så här, att om du är trött när du funderar på om du ska motionera, så kan du tänka att du kommer ju vara trött ändå. Du är ju redan trött. Då kan du ju lika gärna motionera också. Det är så här, jag tyckte det var... det är liksom lite rundgång i maskineriet, men samtidigt så... ja, men jag orkar ju ändå ingenting. Alltså ingenting annat. Så då kan jag ändå motionera. Och bli trött av det och sen typ sova bättre. Och sen... alltså, nu ska jag vara ärlig här, för man bara... ah, man får energi av att motionera. Mm, det får man. Vet ni hur lång tid det tar? 6 veckor. Jag testade i somras. Varje morgon tog jag en cykeltur och cyklade ganska långt och ganska mycket. Och jag blev jättetrött. Första veckan var så här, wow, det här ska jag göra. Sen var det bara jobbigt. Och sen var det jobbigt. Och sen var det jobbigt. Och det var jobbigt jättelänge. Efter 6 veckor hade jag typ ett par dagar när jag var så här, wow, nu har jag ju mer energi än vad jag hade innan. Mm. Så att, that's the payoff. Men, så att alltså, ni som håller på bara, men ni får mer energi om ni motionerar. Ja, alltså i längden. Men, jag menar, dingla inte med det framför en människa. För att det är alldeles, det är för liten payoff för en person som... inte rör på sig. Och som inte riktigt ser poängen med det. Som jag. Som bara, alltså jag har ett program jag vill skriva. Och om jag går ut och går nu så hinner jag inte det. Liksom, bara, ja, men om 6 veckor kommer du ha ett par dagar när du känner att du har mycket energi. Sen kommer du att svacka igen. Det är liksom, det, alltså det är ju värt det i längden. För att du kommer troligtvis leva längre. Och det vill vi göra. För då hinner vi skriva de där programmen. Och spela de där spelen. Och det. Men. Ja. Alltså människor fungerar ju olika. En del får ju så här värsta endorfinkicken. Eller vad det är. De blir ju helt tokiga när de har varit på gymmet innan jobbet. Jag blir bara trött. Det är så här. Är du som jag? Blir du bara trött eller? För jag blir bara trött. Och det är bara jobbigt. Och det är så här, alltså man känner sig duktig. Och jag gillar ju verkligen att tjata om att jag har träningsverk. För det har man ju bara när man varit extremt duktig. Kan man gå här? Nej, det är någons uppfart. Det ska inte gå. Men, alltså jag vet ju så här. Om man har en bättre kondition, vilket man får av att ta promenader, alltså du behöver liksom inte, är du som jag, så alltså man behöver inte gå till gymmet, man behöver inte göra någonting, man behöver bara gå utanför dörren och gå omkring. Då får man en bättre kondition. Då blir det lättare att inte gå upp i så jäkla mycket vikt. Jag tänker inte säga att jag går ner i vikt, för det gör jag inte. Men... jag går upp mindre när jag tar promenader. Och
Jag tror ju att jag kommer få ha mera dagar i slutet av livet om jag har gått ut och gått några gånger i alla fall. Så att det är massa argument för. Eller, är det det? Det är ju typ bara ett argument. Typ att du mår bättre egentligen. Men det känns skit. Men, och nu är det så här. Gud vad glad man blir av allt ljus. Det blir man, alltså lite glad blir man av alla de här lamporna som folk har satt upp. Det tycker jag är supermysigt. Men vad jag egentligen behöver, det är D-vitamin. Alltså jag har ju inte sett solen på flera månader, känns det som. Var är den? Hallå? Det är bara mulet hela tiden. Titta. Så där ser himlen ut hela tiden. Jäkla skit. Och man får inte ens den här liksom gosiga gemenskapen på jobbet heller. För det är corona, så att jag jobbar hemifrån. Jag har jobbat hemifrån sedan februari och det är astråkigt. Eller, alltså det är ganska skönt, men ja, när, så fort corona är över, så fort vi har det där jäkla vaccinet, ska jag spruta hela min kropp full med det. Och sen ska jag sätta mig i fikarummet med min laptop. Bara, jag jobbar här nu. Ni får sitta på mig. Nej, alltså det kommer jag hålla i 5 minuter. Sen kommer jag bara, alla människor, bort med er. Men, ja, alltså. Det är de här människorna jag inte brukar prata med. För de pratar ju inte med nu, alls. Men i fikarummet så uppstår det ju såna här oväntade samtal. Ja, nej, sen har jag ju varit förkyld. Och så tänker man så här, jag är förkyld. Då ska man ju vila så man blir frisk igen. Så då tar jag inte en promenad, för att varje gång jag gör det så mår jag jättedåligt efter. Så det kommer jag göra nu, för jag mådde jättedåligt igår kväll. Och igår i morse så tog jag promenad. Men, alltså, det är ju en teori det här att det faktiskt är bra för mig att gå ut och gå. Så jag hoppas ju att jag har rätt. Men alla säger ju det. Och läkarna säger det. De borde ju veta någonting, kan man tycka. Så att Men det är, och snart är det jul. Och jag vill så gärna åka till min släkt som bor i Järna. Min mamma bor i Järna och min sambos mamma bor i Järna. Och min sambos pappa också. De bor ihop. Och det är ju min dotters mor och farföräldrar liksom. Men Janne kanske fick ett sms igår. Om att man inte ska åka någonstans. Alltså, det stod ju inget nytt i det. Det stod bara så här, följ de skärpta restriktionerna. Och jag bara, är det något nytt? Nu ska jag gå in och titta. Åk inte kollektivt. Nej, men det gör jag ju inte. Det har jag ju undvikit sedan i februari. Träffa inte gamla. Men inget av det där gör jag ju sedan i februari. Jag var så här, varför har inte alla gjort så här? Det är ju jättekonstigt. Det är så här, jag håller ju avstånd till folk så gott jag kan i affärerna. Men det är ju alltså, något nytt hade ju varit att säga att nu får ni inte gå och handla längre. Nu måste ni beställa. Det är dyrare, det är därför vi inte gör det. Plus att det är liksom skönare att gå i affären. Jag beställde förra veckan när vi var dunderförkylda. Beställde coronaprov och sen isolerade vi oss helt. Det var ju såklart som vanligt inte corona. Men det, alltså jag tänker ändå att det är bra att inte sprida en massa förkylningar också. Så att, ja, nej, men min poäng var bara att det här med att det snart är jul brukar ju vara någonting man ser fram emot. Men nu är man ju bara orolig. För man vet inte om det blir mysigt överhuvudtaget. Om man kan åka till dem man älskar liksom. Men jag är ändå tur som har en sambo och ett barn att umgås med. Så jag får väl liksom ta det. Så.
Ja, nu blev ni säkert jättemotiverade att gå ut och gå. Men jag försöker bara vara ärlig här. Okej, hej då. God jul.